Ligg. Ligg. Rulla. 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 Ja! Duktig. Nu, där, titta. Ligg. Det är bra. Sitt. Här. Kom här. Kom. Här. Sitt. Sitt. Kom. Härifrån. Sitt. Härifrån. Sitt. High five. Nej, sitt. High five. High five. Ja, så. Tack så mycket. Tack. Ligg. Rulla. Ja, bra. Duktig. Ja, det är bra. Titta. Hej. Sitt. Kom. Sitt. High five. Rulla. Ja, det är bra. Kom.